Som hantverkare finns det mycket annat man hellre vill lägga sin tid på än administrativt arbete. Ändå läggs flera timmar på just detta vid varje enskilt projekt. Men visste du att du kan göra hela din projektsammanställning med ett enda knapptryck? Med Byggmas digitala loggbok kan du som yrkesverksam hantverkare spara flera timmar av administrativt arbete på varje projekt. Med ett enda knapptryck kan du samla all din dokumentation du behöver kring dina byggprojekt. Som fastighetspärmar, byggvarudeklarationer, säkerhetsdatablad och produktblad för allt som du har handlat på Byggma. Så här går det till. Välj den aktuella arbetsplatsen du önskar dokumentation om och tryck på Skapa loggbok. Välj sedan med några enkla klick vilka dokument du vill ha med i din sammanställning. Tryck sedan på Ladda ner loggbok. Nu är du klar. En hel mapp med din projektsammanställning har nu sparats lokalt på din dator. Det som tidigare tog flera dagar tar nu endast ett par minuter. Vill du veta mer om Byggmas digitala loggbok? Besök vår hemsida byggma.se.